Jan! Tjena allihopa, välkomna till Ljudet på min kanal. I den här videon ska vi köra lite Guts and Glory. Och bara ta in musiken, alltså Men musiken är, alltså den är riktigt, riktigt jäkla bra, alltså. Vi klickar play. Official tracks. A Day at the Park. Earl, han är en riktig gud. Åh jävlar vad fort han åker. Åh jävlar, akta! Oh shit! vi kör förbi dem den här gången. Oh! Jävlar, Wow! Åh jävlar, Earl! Earl, är du okej? Vi åker så snabbt som vi hade åkt förut. Jo, det är nästan helt sjukt. Jaha, you're awesome. Så bara ramlar han av. Fan alltså, Earl. Här kan vi bara köra med John and Jimmy. Då fan har han en sån där vikinghjälm på sig. Ungen sitter på. Inga konstigheter. Men jag kom på att jag tycker inte om min unge så jävla mycket. Han är ganska jobbig. Så ifall vi kanske hittar någon pil eller någonting här så kanske vi kan offra honom. För han är så jävla jobbig. Åh oh, jävlar, det är pilar här. Alltså faktiskt, om du träffar ungen bara. Träffa ungen, inte jag. Träffa ungen. Ifall jag hittar något sågblad så kanske jag gör mig av med mitt lilla barn. Men jag är ganska säker på att de gula här, det är bara såna här, inte riktiga checkpoints. Och de orange är såna man respawnar på. Men vi klarar båten också, nice. Du var den som var i början där, så det slår vi ner. Skrattade han. Det är ett äckel på riktigt. Åh jävlar. Åker jag igenom här? Aj. Jävlar. Uff, okej, vi åker framåt. Det går. Nej, det är lite ostabilt. Det är ganska jävla ostabilt här. Nej, då åkte jag åt sidan. Men den här. Hallå. Nice, okej, jag undvek i alla fall den här. Och på sidan här. Jävlar. De skjuter fortfarande pilar på mig. Vad är det som händer? Yes! Rakt in i trädet. Jag höll mig faktiskt kvar på sicken. Det är fan bra ju. Let's go. Också bara John och Jimmy. Mycket John och Jimmy tycker jag. John! Nej! Okej, kör. Det är ju det jag gör när jag är stressad. Okej, så bom. Och där, den skickar nog ut sågblad. Men det spelar ingen roll för vi klarar bara. Och så åker vi in i statyn. Och så kör vi över den här fulla grabben. Jaha, det död. Ja, men jag gillar bitet. Nu är min katt sur. Nu vill han, nu mjauar han. Vad gulligt. Nej. Det är riktigt epic music. Då ska vi upp på den här bilen. Okej, hoppa. Woo! Nej. Kör igenom staketet. Nej. Jag vet vad det stod på den här texten där. För nu är det baklänges. Men det spelar ingen roll. Vi klarar det här ändå. Yes. Nu drar han. Fan. Han lirar åt vänster. Framåt. Åh, ungjäveln är borta. Det gör inget. Vi kör över honom också. Så. Åh, chilla. Vad är det här för jävla slut jag ska åka till? Åh, chilla. Aj, vad fan. Nej, vad gör du? Nej, men. Vad fan, hallå. Slut nu. Ska jag åka åt sidan så här? Det där gjorde jävligt ont kan jag tänka mig. Fy fan. Okej, vi måste snurra lite bättre. Så här. You're fearsome. Ja, eller hur? Och nu får vi vara satta, okej. Klarar det direkt. Här kan vi bara köra Larry. Han får ha en solat på sig. Okej. Okay. Vi kör Larry. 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 Help dig. Larry, nej man. Okej, okay. Vi restartar. Okej, okay. Så boom. Checkpoint. Eller så tar jag mitt liv. Ja, jag fick checkpointen, bra.
Ja, jag råkade ta mitt liv där istället, men så får det vara. Jävlar vad hon flippar. Happy day. Vi kan köra Earl. Allting är slow motion. What the fuck? Ska det vara slow motion? Ja, det kanske det ska. Aj, aj. Jesus Christ. Nej, för nu är det inte slow motion. Ja, då buggade du. Okej. Jag ska se. Nej. Ja, jag skulle in där borta. Ja, men nu gick jag in här. Åh, jävlar. Jävlar. Nu vill jag bara lite snabbt snatcha den här checkpointen här. Okej. Mål! Nu kan vi köra Jack and Jill, för de har vi inte kört. Och jävla var den där ungen där bak är väldigt stabil. Men alltså gud vad den var cykeln dras åt vänster och höger när man... Och jävla nog till ungen av. Ja, det gör inget. Men den dras väldigt mycket av den här vagnen. Och... Men nej. Nej. Vi tar John and Jimmy istället. För vi kör över den här grabben också. För han bara går ut och går här. Det får han inte. Men jag kom hit. Okej. Whoop, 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 whoop. Wow! Jävlar alltså. Han stuntar som tusan. Och jävlar, nu fick jag en pil i mig. Men för fan, in i ungen istället. Vad fan, jag har inte tid med det här. Jag kör. Woohoo! Boom. Ja, nu får vi köra Earl. Då kör vi här. Oj. Ah, fuck. Okej, då får vi respawna. Sådär, okej. Ah. Earlan är min kompis. Åh, hej. Åh, jävlar, jag körde på någon. What is meningen? Så. Boom, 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 boom. Woo. Habop. Okej, vi kör. Okej, nu är det många minor här. Det är inte bra. Som jag sa, det är många minor här. Och jävlar. Otrevligt. Det är ganska svårt att undvika minor då. Sen så kommer det bollar som skjuter den in i minor. Eller snabbt när jag är. Men så backar han in i skiten istället. Alltså nu. Men vad fan. Okej, yes, jag fick en checkpoint. Nice. Okej. Boom. Nej. Sluta. Nej. Nej men se. Han bröt nacken. Fan. Okej. Så boom. Jordebomb.com. Åh jävlar. Det är en jävla actionfilm. Like a movie där alltså. Det här är like. Like a movie. Hallå, jag är main karaktären. Jag kan inte bara få en boll i huvudet sådär. Två gånger i rad har jag fått en boll i huvudet. Den tog ungen, okej. Okay. Visst, jag klagar inte ett jävla dugg, ja. Okej, okay, nu tar vi det långsamt här. Snälla. Ja, vad skojar du med mig? Jävlar! Okej, kör. Chilla. Alltså de där jävla bollarna. Alltså nu, där är ungen borta. Det är verkligen like a movie alltså. Snart så kommer en film på kanalen här. Så kommer det så här Kevin Guts in Glory Knas. Det är exakt det. En sång, den kommer komma. Woo! Ja. Och så står du i vägen tyvärr. Så du bara vakta på dig. Så. Och så bara dör jag på slutet, alltså det är skit, det är bra. Ready, go! John and Jimmy! Åh gud, det här ser svårt ut.
Det här ser ut som att det kommer att ta en jävla stund. Ah, nej. Jag känner med takten av musiken så kan jag klara det här. Nej, nej. Ah, vart är jag på väg? Ah! Earl, han är min ängel. Han är min... Ah, nu är jag död. Så Earl, han är min Lord and Savior helt enkelt. Okej, vi sakta på farten lite. Ingen studs, eller så... Nej, jag var så nära. Jag lyckades flippa där. Där slutade jag gasa. Så slår jag huvudet. Nej, där var det. Det gick bra. Det gick bra. Yes! Jag lyckades. Okej, nu ska jag bara lyckas hoppa här. Nej. Det var nära. Det var nära. Men okej, så åker vi på den här i slutet. Nej, jag visste. Okej. Okej, det där gick ganska bra. Och jävlar! Topp 713 i världen. Det är ganska bra faktiskt. Okej, boom. Jävlar. Okej. Ja, boom. Nej. Vart då? Ska jag åka tillbaka eller har jag bara åkt tillväg? Jävlar. Ja, att varje sån här är en checkpoint tycker jag säger mycket. Okej, vi klarar det här på första jävla försöken nu. Alltså tycker jag den här banan. Okej, där är målet. Ska jag klara den på första försöket? Okej, vi åker runt lite så här så vilseleder jag. What the fuck? Nej, hallå, vad gör du? What the jävla kanongula. Shit, det var ett stort hopp. Hej då. Jag måste ha det till min sats. Undrar om jag kan bromsa här, så här. Och så kan jag ta det riktigt långsamt ner här, så här. Så där, kolla. Och den där kulan kommer inte träffa mig antagligen. Nej, det gjorde den inte, det är bra. Jävlar, det är en mina som flyger där. Shit. Nej, den träffar mig inte, det är lugnt. Och så bromsar vi här. Broms. Och så fastnar det pilar i mig. Vad fan är det som händer? No broms. Yeah, broms. And then, där missar jag checkpoint också. Jag är död. Så vi ska bara ner här. Okej, jag ska flyga här, eller? Jag bara landa på honom. Jävlar. Chilla. Okej, åkte rakt emellan där. Det funkar säkert jättebra. Herregud. Vem är kungen på spel? Jävlar. Första försöket. Nej, okej, där gick min arm. Där gick hela min jävla kropp. För jag försökte att ta tillbaka till checkpointen och det gick inte. För hela det min kropp gick sönder. Va? Flög den upp i ansiktet på mig efter jag körde på den? Nej, fy fan. Jag trodde de där var fast i marken. Tydligen så launchas de och... Va? Hejdå. Vad händer? Det där var för knapp. Jag kollar bakom mig på X. Det är bra. Eller så dör jag igen. Så bara landar den här så bara. Jag vill ha en bajskorv. Nice. Jävlar, han har en bajskorv på skallen. Han har en bajskorv. Och vi åker. Jävlar. Vad gör han? Kommer jag landa? Nej, jag kommer inte landa. Det gjorde för ont på ett visst ställe. Så han var. Okej. Men jag tror jag ska landa kanske bredvid hustaken. Det blir nog bäst. Det blir det. Boom. Okej. Och så kan jag kolla så här. Okej, så jag har en del frihet med. Jag ska egentligen flyga på den här fläkten, men det gör jag inte. Jag har andra planer. Så. Meat grinder. Det låter extremt kul. För då kan jag kanske bli av med min son. Shit, alltså. What? Oh my god, vad jag sprängdes precis. What the fuck? Ska jag åka emellan? Ska jag åka emellan? Eller vad vill den att jag gör? Nej. Av med skallen. Men vänner, hur gör man det här hoppet? Alltså, jag förstår inte riktigt. Så där kan man göra hoppet ifall man är smart. Så fick jag checkpointen. Det är bra. Jag tror jag... Jag saknade mitt huvud, men jag fick i alla fall checkpointen och det är det som spelar roll. Nu är jag död. Okej, vi tajmar det ganska fint. Så stannar vi. Så stannar vi igen! Jag började köra och så började jag stanna igen.
Kör. Nej! Ja, perfekt. Ni ser! Det där var ju underbart fint, eller så dör jag igen. Det här kommer suga, det här kommer inte gå. I fan. Sådär, det är sådär man gör det. Unbelievable, jag har varit av med ett ben, men det funkar ganska, det funkar lika bra ändå tycker jag då såklart. Nu tar vi The Jang Family, för det låter roligt. Men kolla, det är en hel familj. Det är pappa bajs, det är mamma, det där leksaken såg ut som något annat först. Men det var skitsamma. Jag vet att det stod om early descriptionen där, men det gör inget. Nej, nu dör de ju. Chilla. Mamma, nej! Oj, det var ändå bara mamma bajs, det gör inget. Och så fick jag inte checkpointen, alltså skojar! Okej, mamma, du är... Nej, men chilla nu. Nu jävlar dock. Winners never quit. Nej, nu är vi med den igen, för det här är slutet av den här videon. Men om ni tittar om ni såg den här videon så kan ni jättegärna likea och prenumerera. För att se mer helt enkelt. Och så kanske slänga lite en kommentar ifall YouTube tillåter det. Och helt enkelt säga om jag borde köra mer eller vilket spel jag borde köra. Men ja, jag antar att det är i slutet. Så ni får det så bra nu. Och